Varmt välkomna till Lunds universitets digitala bokmässa. Och med mig här intill har jag Bertil R.R. Persson. Och du är professor emeritus i medicinsk strålningsfysik. Ja, det är alldeles riktigt. Det är riktigt. Varmt välkommen. Tackar. Tack. Och vi sitter här för att samtala om din bok Electropulse Enhanced Cancer Therapy. Mm. Och som jag tror i översättning blir elektropulsförbättrad cancerterapi. Ja, det är alldeles riktigt. Det stämmer. Mm. Ja. Och när jag fick den här på mitt bord så blev jag lite ängslig. För jag är ju råhumanist som jag brukar säga. Och det är väldigt, väldigt mycket fysik och diagram och siffror och så. Så jag blev lite rädd. Men jag förstod så småningom också att det här är någon sorts sammanfattning av en väldigt, väldigt lång Det är en lång historia bakom. Ja. Där. Vill du berätta lite? Ja, det började egentligen inte i Lund för mig, min del, utan det var när jag var på sabbatsledighet som man hade förr i tiden som professor i Madison, Wisconsin i USA. Där var jag professor i humanekologi och då mötte jag på ett föredrag en tysk professor som var på besök som pratade om elektroporation för att föra in främmande partiklar och molekyler i cellerna, och det tyckte jag lät intressant och så tänkte jag, eftersom mitt fokus är just på cancerterapi, med då framförallt strålterapi, men det är ju inte alltid att strålterapin är 100% bra, så man söker alltid bättre vägar. Så jag tänkte det kanske kunde vara en bra väg att försöka få in kemiska verksamma substanser i cellen. Och, så jag reste hem och tog kontakt med mina kollegor på medicinska fakulteten, men intresset var ganska svalt faktiskt. Man hade liksom fullt upp med sitt eget. Men sen så småningom så en av mina medarbetare i det här fältet är en professor emeritus, Leif G. Salford, i neurokirurgi, och av en slump så träffade han i Paris faktiskt en professor Mir som hade snappat upp en japansk idé om att använda ett naturligt ämne som heter bleomycin. Mm. Men som de hade på en mycket märklig händelse upptäckt att det fungerade tillsammans med elektriska urladdningar. Man hade upptäckt det här ämnet i Japan och det visade sig ha fantastiska egenskaper om det kom in i cellen. Då hade det samma verkan som strålning faktiskt. Så det var i princip lite strålning på burk. Ja, ja, ja. Som min gamla karriär onkologiprofessorn brukade kalla det för. Men, och var är vi i tid nu så att vi orienterar oss lite ungefär? Nu är vi på, det var alltså 1986 som jag var i Madison, och 1987 så upptäckte faktiskt den här Okino i Japan att det här ämnet hade speciella egenskaper i kombination med elektriska fält. Och det här ämnet hade man då upptäckt att det hade de här fantastiska egenskaperna att det simulerade strålning. Och man ville ju gärna använda det för cancerterapi, men det visade sig att det ville inte ta sig in i cancercellerna. Mm. Och han hade fått i uppgift att försöka hitta en metod att få in dem i cancerceller, men han arbetade frenetiskt och lyckades inte. Men en dag när han hade tagit sin lunchpromenad så blev det ett åskoväder och blixten slog ner under ett träd i parken där han promenerade. Men han kom oskadd undan. Men sen några dagar efteråt så upptäckte han att vid det här trädet så växte det en massa svampar. Aha, tänkte jag, det kanske var blixten som hade
lite magiska krafter här. Så det var lite av lite Frankenstein-känsla där, att blixten hade lite med livet att göra. Så han rusade hem till laboratoriet och utsatte sina råttor som han använde som försöksdjur för elektriska urladdningar, samtidigt som han injicerade det här ämnet bleomycin. Mm. Och då visade det sig att helt plötsligt så blev det här ämnet väldigt verksamt, och de här tumörerna i råttornas lever, de försvann. Men det är som att man blir aldrig liksom professor på hemmaplan, eller profet i sin hemstad, så att det var ingen som liksom brydde sig om det. Men just Mir i Paris, han tyckte att det var en intressant metod, så han utvecklade det här till en klinisk metod. Och det gjorde de i Paris, men det var också väldigt lokalt. Men av en slump så råkade Leif Salford hamna i en taxi tillsammans med Mir på väg till en disputation, så där han skulle vara opponent. Och då berättade Mir om det här. Aha, ja, men det är ju samma sak som Bertil hade sagt till mig. Mm. Jaha, sa han. Aha, sa, men hur ska vi kan... Ja, du kan låna en apparat av mig, sa, som Mir. Och när Leif kom hem så kontaktade han mig. Så nu kommer det en apparat från Paris, och nu ska vi sätta igång med försök på mitt laboratorium. Men jag har en tumörmodell på råttor för maligna gliom. Det låter ännu mer som Frankenstein, måste jag säga. Men jag måste fråga dig bara, det är jättefascinerande berättelse, men för mig som är då helt lekman på det här. Ja. Du är ju en blixt på framsidan, och du talar om det här blixtnedslaget. Ja. Alltså, vad är egentligen elektropuls? Är det alltså högspänning? Ja, man måste då föra in två elektroder i tumören och applicera ett kraftigt elektriskt fält under en kort tid. Och det är bara 100 mikrosekunder. Alltså, det är alltså 0,1 millisekunder. Det är en väldigt kort puls. Ja. Men, så att det blir ju en, liksom en elektrisk chockupplevelse för tumören. Men, och då samverkade det med det här läkemedlet? Ja, det orsakar då, påverkar då cellmembranen, så att de blir genomsläppliga för just det här ämnet. Mm. Och det får då en lokal effekt på tumören på samma sätt som om man skulle strålbehandla den faktiskt. Mm. Så att cellen hamnar i något som kallas apoptos. Att det får en självmordssignal och dör och försvinner sen ur vävnaden med hjälp av makrofager som tar hand om det. Så att det är en väldigt elegant och enkel metod. Och så att vi gjorde faktiskt ett försök på råttor med hjärntumörer som är helt obotliga, vad man än tar sig för med dem. Mm. Men vi lyckades faktiskt bota två råttor med den här metoden. Och tillsammans med Mir så publicerade vi det här. Och det hamnade ju sen som det brukar vara i byrålådan. Men sen av en annan lycklig slump så råkade jag få kontakt med en indier faktiskt, som var adopterad från Indien men växte upp i Lund. Och han hade också blivit intresserad av det här. De hade försökt med den här processen i Indien, och han hade blivit intresserad och fått höra att jag också hade sysslat med det här. Så när jag väl hade begravt det i byrålådan så fick jag gräva upp det igen. Och det kan vi säga är orsaken till den här boken. Att jag ville då försöka samla all gammal kunskap som vi hade nedgrävt, och samtidigt med all den kunskap som då Mir och kollegor i Paris hade samlat på kliniskt, och som han hade samlat kliniskt i Indien. Och tillsammans så har vi då utvecklat en alldeles fantastisk metod att hur man ska reglera de här pulserna på ett optimalt sätt, så man får en väldigt bra effekt
som involverar kroppens egna immunförsvar också. Mm. Och det visade sig att det var, har blivit väldigt effektfullt på, vi har gjort kliniska studier i Indien faktiskt. Och där har det varit väldigt effektfullt på stora tumörer. Där har man inte samma fina preventiva cancervård som i Sverige, utan här kommer patienterna med stora tennisboll, stora tumörer. Mm. Och det visade sig att just den här metoden var väldigt effektfull. När man hade övergett all annan behandling så kunde man behandla patienterna framgångsrikt med just den här metoden. Så att det var det som gjorde att jag grävde upp mina gamla försök och det resulterade i den här boken. Jag förstår. Hur ser det ut i Sverige då, i svensk vård? Det är ju så att svensk sjukvård är ju på en väldigt hög teknologisk nivå. Och när man försöker sälja ut den här mycket enkla metoden till exempel kirurgerna, så säger de, ja, men det är ju så enkelt, vi bara skär bort tumören, vi behöver inte alls hålla på med sådana här mixar med sådana här konstiga. Ja. Och när man talar om med onkologerna som har ansvar för cancerbehandling, de säger, ja, men vi har sådana eleganta, fantastiska metoder hela med kemoterapi och strålterapi och det är så enkelt och bra att hålla på med sådana här invasiva metoder att stoppa in elektroder i tumören, det är lite väl komplicerat. Så att det har inte vunnit gehör, kan man säga, i Sverige. Men vi hoppas ändå att vi ska liksom, med hjälp av den här boken, missionera lite. Att även man skulle kunna använda den i svensk sjukvård. Och vi har sett bland annat att tillsammans med strålbehandling så har det här en fantastisk effekt. Mm. Och man behöver inte strålbehandla i så många omgångar som man gör idag. Det kanske räcker med en gång var 14:e dag. Mm. Och i kombination med det här så får man en effektiv behandling och samtidigt en vaccination. För att det är egentligen metoden som vi gör det. Det är en vaccination med tumörens eller patientens egna tumörantigen, så att säga. Så att man försöker göra ett vaccin så ska det vara effektivt mot just de antigen som man hör. Men varje tumör verkar vara väldigt unik och det är väldigt svårt att framställa ett vaccin mot tumör. Men på det här sättet kan man då hjälpa kroppens egna immunförsvar och ta hand om tumören och samtidigt också skydda för framtida. Mm. Så det är någonting som man egentligen borde titta närmare på även i svensk sjukvård. Jag förstår, att jag tänker att det blir min sista fråga, för här hade du sammanfattat 30 års forskning ungefär. Ja, men om du med all den erfarenheten och kunskapen du har ska blicka och sia lite framåt, har du någon tanke om hur det här skulle kunna se ut i en framtid? Ja, eller förhoppning? Ja, men det säger du ju att metoden är väldigt enkel. Och det är framförallt då i utvecklingsländer som inte har tillgång till den avancerade teknologi som vi har i Sverige och i västvärlden som man kan ha användning för det här. Men våra metoder som vi har, trots de är så avancerade, så är de inte 100-procentiga. Utan det finns ändå en del patienter där inte de metoder vi har verkar. Och där skulle man kunna hjälpa till och kanske inte ha det som enbart detta, men tillsammans med de andra metoderna som vi redan har skulle man kunna göra det ännu bättre. Mm. Så det är väl det som är min förhoppning, att man skulle kunna kanske inte revolutionera, men kanske hjälpa de patienter som inte blir hjälpta av den etablerade sjukvården till 100%. Det är ju en väldigt fin och hoppfull avslutning på det här samtalet. Ja, men inte kanske avslutning på forskningen, för den Nej, fortgår. Jag ser det att det här kan ligga till grund för fortsatt utveckling och forskning faktiskt. Ja, det är också lite en liten inspiration för unga
vettiga forskare att ta sig an det här. Det är fint. Tack så jättemycket Bertil för det här samtalet. Tack så mycket, tack. Och tack för att ni har lyssnat här på Lunds universitets digitala bokmässa.